Tjena Kan. Tjena Sansan. Vet du en sak? Va? Det är Halloween nu. Halloween? Ja. Vet du vad det är? Ja. Ja. Bra. Vet du en sak? Jag ska ta dig till en svensk Halloweenfest. Tack så mycket. Så ta på dig någonting annorlunda. Kläder. Ja, kläder. Kostym. Kör. Ja. Kostym. Nej. Något annorlunda. Testa. Jag ska komma. Så, bra. Jag är redo. Vi ska gå, eller? Skojar du, eller? Nej. Det där är ju julafton. Nej, det är jul. Nej. Så här. Okay. Det jag menar annorlunda. Då ska du annorlunda ha kläder. Ja, annorlunda kläder, men inte jul. Du ska... Va? Ändra, change. Ja, ändra. Vänta. Ändra. Nej, men du måste ta något läskigt. Ja. Jag kommer. Du kan... Ja. Jesus. Se till att vara läskig nu. Vad sa du? Se till att vara läskig. Nu, det är bra. Läskig. Skojar du eller? Ja. Nej. Jo. Nej. Du måste skoja. Varför? Ja, men det där, du... Halloween. Spöke. Eller? Ja, alltså... Nej. Varför? Du måste se läskigare ut. Halloween, spooky. Du ska vara... Du ska vara... Okay. Ha löständer. Sminka dig. Vad finns problem här? Ja, ta av dig mössan. Nu. Gangster. Vänta, vi gör så här. Så, vänta. Spöke. Vänta. Nej. Ja, så här. Det där kan funka, men vi måste... Det är just hatten. Hatten. Change. Kom in här. Det här är helt galet. Du kan inte gå runt så där. Du kan inte ha hjälm på dig. Det här. Jag tycker det är bättre. Du vet, mer gangster. Motorcyklet. Halloween går ut på att vara läskig. Läskig? Du ska vara läskig. Läskig. Det här är inte läskigt. Så, kolla. Spöke. Och sen motor. Vet du en sak? Klockan börjar bli mycket och vi ska snart på fest. Spöke. Kom med här. Shabbat. امیدوارم که از این ویدیو هم یه چیز جدیدی یاد گرفته باشی. روی این دایره قرمز کلیک بکن تا اینکه عضو کانال بنده بشی و از ویدیوهای جدید خبردار بشی. اینجا هم لیست تمام ویدیوها هست. اگر کلیک بکنی میتونی ویدیوهای دیگر رو ببینی و اینکه اگر دوست داشتی نظر و یا سوالی بنویسی برای بنده، برو اون ته صفحه و اونجا میتونی سوال یا نظرتو برای بنده بنویسی. توی اینستاگرام هم همراه بنده باش. آدرس اینستاگرام زیر این ویدیو نوشته شده و اگر از اینا برای ویدیو بذاری خیلی خوشحال میشم. تا یه ویدیو جدید، خداحافظ.